Veckans Sparpodd ett sommaravsnitt med två stycken Nordnet-profiler. våra egna Piff och Puff. Alicia Enquist aktiemäklare på Nordnet och Axel Karlsson, ansvarig för våra Active Traders. De är båda aktiva på Twitter framför allt och det här blev ett spänstigt och humoristiskt samtal om nästan allt och ingenting. Men det som gemenar oss, är det är att vi älskar börsen. Nu tycker jag vi tar och kör igång. Jag säger hjärtligt välkomna Sparpodden. Denna gången sitter jag här med två stycken. Nordnet-favoriter. Alicia och Axel, Hej. hur är läget? Det är bra. Ni är lite fnissiga. Ja, det är sommar, man är lite glad. och Ja. härligt. Ja. Kul att få vara med i Sparpodden också. Kul att ha med er båda. Jag tror ju att många lyssnare känner igen er från Twitter. om man nu följer Twitter. Det är mm. kanske inte alla som gör, men det är ju ändå alla ett ganska populärt medium att diskutera aktier. Uh, och Ni båda sitter ju där ganska mycket. Alicia, du jobbar ju som mäklare mm. här på Nordnet. tänkte att vi ska gå in lite mer sen på vad en mäklare gör. Mm. Och Axel, du jobbar ju med våra tradingkunder. Mm. Uh, men ni båda använder ju Twitter ganska mycket som medium. Uh, vi kommer säkert in lite mer på det där. Mm. Men någonstans, det som gemenar oss alla här på Nordnet, det är ju att vi liksom gillar aktier. Jag mm. får känslan av att ni gillar aktier ganska mycket också. Eller ja. vad säger ni? Ja, men det skulle jag nog säga. Ja, absolut. Jag menar. Jag jobbar ju med min största hobby, liksom, så ja. det är super, super roligt. Ja, exakt. Det här är ju min största dröm. Liksom, så att, ja. Ja, men det vet jag. Att bli mäklare ja. var ju din dröm. Ja, Och nu, precis. nu lever du den. Det är ju inte ja. ofta man får leva ut det. Axels största dröm var ju att få podda med mig. Så att... ja, alltså, nu <laughs> lever jag min dröm här. Ja. Nu, det är riktigt kul. Jag har väntat i över tre år på att få ja. frågan. Det var champagne hemma när du frågade mig. Så att, ja, det är stort. <laughs> Fantastiskt. Nej, men, I'm very proud of you. <laughs> Alicia, jag vill ju veta lite mer. Så här, hur fick du idén av att du ville bli aktiemäklare? För Det är ju ett lite ovanligt yrke. Ja, eller? Eller, alltså, jag så, inte tycker så jag... inte det, eftersom det är min dröm. Men, ja. eh, alltså, jag tror att det hela började egentligen när jag var väldigt liten. Min morfar var väldigt intresserad av aktier och liksom aktiehandel. Han handlade väldigt mycket med obligationer. Eh, och Ja, men jag umgicks mycket med mina morföräldrar när jag var liten. Eh, och Sen så gick han bort när jag var kanske sex år gammal. Eh, och då dog lite liksom, intresset av förklarliga skäl. Eh, men sen så när jag blev tonåring typ, så blev jag själv intresserad av liksom, ekonomi och liksom, aktiehandel. Jag sa det till dig innan att jag var med i Unga och gick en utbildning med dig. Just det, för <laughs> ett år sedan. Ja, år sen. Lex fan club här. Ja, jag är number one. Det känns ja. som att jag inte gjorde bort mig allt för mycket. För Du öppnade ju ett konto och kom igång. sen. Ja, men precis, ja. Jag öppnade ju ett Nordnet-konto och var, var Nordnet -kund liksom. eh, Och Sen så har jag ju typ lärt mig på den vägen. Sen så När jag bodde jag har bott i USA då pluggade jag också mycket aktiehandel. Och då kommer jag, alltså jag kommer verkligen ihåg det, men man skulle skriva en uppsats om så här, vad är ditt drömyrke. Och då skrev jag om att bli aktiemäklare. Och de typ bara så här. You have, so high, you have so big dreams, typ. Jag bara... <laughs> ja, okej. Okay. Uh. Men alla har varit väldigt skeptiska till Alla har verkligen varit det. Så här, bara, det kommer aldrig gå. Det är jättesvårt. Och liksom, du, du är tjej, tyvärr. Är det så? Du är och tjej. Och okay. Det är väldigt svårt. Eh, till och med min familj har varit så. Även om min familj alltid stöttar mig, så har de ju varit lite så här... Ska du inte tänka om ja. till någonting som är mer realistiskt? Men look at me now. Exakt! <laughs> Va? Snyggt Va, ja. jobbat. Ja, men det, är, det är en fantastisk historia, och att du enträget aldrig gav upp. Och Nu jobbar du som aktiemäklare. Mm. Men jag tror ändå en vanlig fråga många ställer sig vad, vad gör en aktiemäklare? <laughs> idag? För det är inte det är inte digitalt? <laughs> Nej, exakt. Det är väl lite oklart vad man gör. Liksom. Nej, men, eh, <clears throat> jag tror att det beror lite på vart man jobbar och vad man är för typ av mäklare. Jag är ju retailmäklare, kan man säga. Eh, så jag är ju liksom mäklare för retailsegmentet. Ja. Eh, det man gör är egentligen liksom att man exekverar orders, eller lägger orders för kunders räkning i olika typer av värdepapper. Det kan liksom vara allt från alltså optionskombinationer till liksom någon som vill ha hjälp att sälja en aktie och någon som vill köpa en fond. Det är väl typ det. Och sen så är det ändå ganska mycket liksom handelsrelaterade frågor. Företagserbjudanden i maskiner Ja men så precis. Det äh, typ är ju bankens livlina också, om det är något som inte är som det ska. Om webben ligger ner eller sånt där, så är mäklarna last line of defense. Där man kan ringa in och få hjälp med om någonting strular. Mm. Eh, vilket är extremt viktigt. När det är, eh... De mer aktiva kunderna som du pratar mycket ja, om? Ja, men det, alltså, det, kan ju, ja, det är främst dem. Eh, Ligger det nere så vill man ändå kunna handla och då är ja, ju mäklaren bara ja. som Livlina. Men, vi jobbar en del. Ja, <laughs> det låter ju som att det exactly. är ett ganska så liksom, spänstigt och varierande arbete att få ibland lägga extremt stora ordrar till att vara ner och hantera företagsemissioner till ja, det det lankningsgrejer och annat däremellan. Alltså det är det verkligen. Det är, alltså, ingen dag är den andra lik. Alltså, det, det tycker jag också är väldigt roligt med jobbet. Att, så här, man vet aldrig vad man kan vänta sig när man kommer till jobbet. för Man vet aldrig vad som händer på börsen. Alltså, ingen kan ju förutse vad som kommer hända. Eh, och, men det gäller ju att man är otroligt flexibel och liksom bara ha, håller huvudet kallt. Eh, för att Annars går det liksom inte. Nej, eh, men, men så att Om man ska summera vad en aktiemäklare gör, är ju alla de här lite mer komplexa ordrarna. Mm. Ska du gå in och köpa tio stycken investoraktier, aktier ja, då gör ju man ju det enklast på Nordnet.se. Gud, ja. Och det är mycket men, billigare också. Och Det är mycket billigare. <laughs> ja, det, det kostar ju ett extra courtage. Ja, men mm. precis. det är Exakt. det gör det. Telefonordrar. Mm. Men allt sånt mer komplext. Då kan man ringa in och få snacka med dig. eller kollegor. Spännande. Vi kommer säkert lite till det. Jag är lite nyfiken på Axel. Dig känner man ju igen om man hänger på Twitter. Hänger man på Finanstwitter. så har man garanterat läst någon tweet du har släppt. kaninen trycker ut... Du sitter och skriver ganska mycket. Du följer ju nyhetsflödet, delar med dig av det. Uh, lite allt möjligt vad som händer som berör liksom, de finansiella marknaderna. Mm. Det är ju vem du är till vardags. Men jag är lite nyfiken på så här, hur hittade du till aktier. Kommer du ihåg vem som introducerade dig? Och... Ja, alltså det, det började tidigt när jag, när jag pluggade. Att jag tyckte att alltså, geopolitik är väldigt intressant. Jag, jag, det är det som sitter kvar fortfarande. Jag är intresserad av alla de konstiga sakerna. Liksom, geopolitik? Ja, men, ja, men det, är så här, men det intresserar mig. Ja, men alla så här, typ, eh, konflikter som är över hö liksom, höger och vänster, och varför och hur det fungerar. Så läste jag på lite, typ, typ liksom här, Palestina, Israel... Ja, men, den, ja, ja den, men det var framförallt typ så här, Kurdistan, hela den grejen där. Och då snodde jag in på att ja, men olja, det var också intressant. Och sen, jag är en person som verkligen jag kan trötta på saker väldigt fort. För att man kommer till en punkt där man kan bemästra det hyfsat bra. Och det är så såhär, ja men det här var ju kul. Cool, typ. Börsen är ju lite så att du kommer ju aldrig bli bäst på det. Liksom. Nej. Du kommer, kommer aldrig vara liksom så här klar med det. Jag vet att du sa när i Nordnet Live, jag bara, det, är, det är som golf. Du, du, kan, du kan spela hur bra som helst och sen bara packar allting ihop och då bara, okej, okay, Jag måste bli bättre. Så det är så här hela den vägen in på börsen. Men det börjar framförallt kring oljan. Den man ju väldigt makrostyrd, den är fortfarande. Lite med Opec, alltså oljekartellen. Ja. Um, det styrs ju av liksom konjunkturen och lite så här, är det krig någonstans kanske lite Oljeproduktion, oljeproduktion försvinner och priser går upp och så vidare. Och så vidare. Så men på den vägen någonstans? Vi har råvaror och sen hittar du börsen och aktier? Exakt. Så att, eh, först handlar, man, handlar jag i ren olja, sen bara, okay, det kanske det finns ett lite enklare sätt ja. eh, som inte är så extremt volatilt. För olja, oljebolag är ju liksom att handla med hävstång och det kan ju gå lite hur som helst. Alla råvaror är ju extremt volatila. Ja. Nu kanske jag har lite mer när det kommer upp i pris, men eh, Ja, det men, men, men det var liksom inte så att man snackade hemma vid matbordet, månadsspara i lite aktiefonder en sund idé? <laughs> alltså min pappa jobbade ju på äh, gamla Industrifinans, som sen blev Sparbanken, som idag är Swedbank. Ja. Ähm, så att det finns ju ett aktieintresse. Jag pratar ju mycket om, äh, om börsen med honom. Äh, varje gång vi pratar så är det ju liksom det vi pratar om mycket. Ja. Sen är det inte alltid så här på kvällen när man har suttit framför det här hela dagen och ringer och bara Kan vi prata om något annat? <laughs> <laughs> nej men bra. Ja. Det, det finns liksom intresset, han är, han är ju ekonom och så att ja intresset har ju funnits där Men det är nog jag mer som, han kanske har varit mer månadssparare än du vet, buy and hold sådär Och mitt intresse kom nog mer från alltså bara ny, <laughs> nyfikenhet kring saker så en sak leder till en annan liksom ja. Ja. Så nu är det så. Det fanns, fanns ändå lite där hemma, men det kom mm. via råvaror och lite sånt. Där. Men, ja. men Alicia, för dig var det ändå aktier. Det var det, och obligationer, men det handlar man inte så mycket privatpersoner, mer än morfar kanske gjorde det. Då. <laughs> <laughs> Nej, men precis. Uh, precis. Så att det, det, var, uh, det var aktier och obligationer ja. som jag liksom först introducerades för och blev intresserad av. Jag har dock aldrig handlat obligationer, utan jag handlar liksom aktier. Ja. Ja. Och, den är ju alltid lite så här spännande, men aktier eller fonder, vad föredrar ni? Eller kör ni kombination av de båda, eller har ni någon sån preferens? Vi är ju bankanställda allihopa, här så vi har ju begränsningar hur ofta vi får ja, men handla. Precis. Det, är det är enklare att ta hand om en fondportfölj liksom, mm. med 30 för ja. Du behöver inte tänka på så mycket om ja. du vill sälja eller köpa. Men är det är lika roligt? Då? Det är ju inte Nej. alls lika kul. Det är Verkligen. Alltså, jag jag, jag tycker du definitivt det. att aktier är roligare. Jag ja. handlar ju mer aktier än jag handlar fonder. Jag månadssparar i fonder. Jag har liksom i fonder. Men jag har också vanligt insättning till... Alltså min, min aktieportfölj, ja. där jag liksom köper aktier varje månad. Jag, jag kan tycka att det är bra att komplettera om man exempelvis är, tycker, tror, tror att en sektor kommer gå bra. Mm. Biotech har ju varit något som har jag varit riktigt eh, ångvältat det senaste som kanske har börjat vakna till liv lite. Om man då är så här, ah, men jag tror på biotech-sektorn istället för att behöva bygga ihop en korg av 25 olika biotechbolag så kan man ju ta en biotechfond som komplement istället. Oh, det blir liksom lite enklare mm. då. Att här, ja, men jag vet inte vilket specifikt bolag, bara sektorn är, den är liksom nedtryckt och borde återkomma lite. Så där är det ett bra sätt att använda fonder för. Ja, verkligen. Och sen, så jag, vet, jag använder det också typ för att nå marknader som jag annars själv inte kan nå, typ Asien. Eh, och typ såhär onoterat och fastigheter, det kan ju inte jag handla själv. Mm. Så då har jag hellre fonder som mm. har den exponeringen. Och där är ju NTF bra. De, är ändå, mm. de kan ju vara lite smalare till och med. Men ofta ännu mer sektor... Exakt, där har du ja, där. De är definitivt mycket ja. sektorer. En, precis, och lite en, mer typ tematiska investeringar finns också där, mm. på ett sätt. sätt jag, jag gillar ändå upplägget. <coughs> alltså typ lite sådär att du har aktieportföljen kanske som det du är mest intresserad av. De, då kanske de svenska bolagen är lätta, för de har man nära till hand så du ja. förstår och mm. kan följa nyhetsflödet. Och mm. du slipper valutarisken Och du slipper allt det. Mm. Och sen kan man ha fonderna som komplement. Ja. Typ ja, fånga precis. upp lite fastigheter, hållbarhet om man vill ha det. eller bioteknik eller mm. vad man med på. nu tror mer på. Ja, alltså jag, ty jag tycker det, om, om man ändå är en långsiktig investerare, som, ja. eh, men ändå vill vara lite aktiv, så kan man ju liksom, det finns, det går, allting går ju i cykler. Jag menar, nu har vi en extrem cykel i, i fastighetssektorn, för att ja, det kostar, pengar kostar noll. Ja. Men det kommer ju komma en dag när kanske inte fastighetssektorn är så intressant längre. Så att, det finns ju alltid cykler i alla saker, så du kan ju hela tiden liksom, bygga om dina portföljer, kanske vart tredje år och ta ut någonting som har gått väldigt bra och ta in något som har lite sämre. Ja. Så det går också att göra. Gör så det Nej. <laughs> men, va? Ja, Vad är det för dröm det är, han pratar jag menar, om? <laughs> jag menar så här, de är Medellånga att Man, man ja, tar sektorer och spel på fonder. Nu försöker jag vara snäll mot fonder. här. Ja, ja, ja. Jättebra. Det lät jättebra. Ja, men, ja, det låter, alltså, jag, jättebra. Jag, jag, jag det låter gör som, som, som en jättebra teori. Ah, Okej, okay, okay. så du bygger en aktieportfölj. Ja, Det, alltså, det finns ju cykler i allting. Ja, det stämmer väl. Ja. Sen börsen är ju, den ska ju bara upp, <laughs> på lång sikt. Cykeln ja, är, är från nu till infinity i uh, uppgången. Nej, men tillväxt är ju liksom typ oändligt. Alltså, det är inte ja. riktigt oändligt men, men vi är innovatörer. Ja, ja, Jag så... menar, typ så här, olja är ju mm. högst cykliskt. Mm. Vi har aldrig någonsin sett 100 dollar per fat. Nej. Det ser vi har aldrig någonsin sett noll, det har vi nu när sett negativt förvisso, men, men det håller ju sig däremellan. Ja. Samma sak med aluminium. Den är ju liksom det. Så här lite självreglerande, för att ja. när det är dyrt så vill fler producera mer, då blir utbudet större, då går priserna ner, ja. sen så blir det för billigt, och då kan inte vissa länder producera längre, eller vissa aktörer, de måste stänga ner. Och så, så, liksom. så det finns ju både ett hyfsat satt tak och ett hyfsat satt botten i det där så länge typ Opec in och styr och ställer. Ja. Och Så är det de flesta råvaror. Men börsen är ju lite mer utbytbar. Det är inte samma ja. bolag idag som vi hade för hundra år sedan. Eriksson är kvar. förvisso. Men, <laughs> men de flesta andra har ju liksom bytts ja. ut. Så. Eh, det var ändå bara, kul att höra att du har roligt. Nej, men, alltså, ja, det, det, jag men alltså, det jag menar i det här sammanhanget är mer att det är cykliskt. Menar, om man är, eh, jag, är inte så, jag är inte den som går in en gång var tredje och möblerar om portföljen. För att, ja, det, jag har inte det tålamodet. <laughs> Men är med det att man kan man använda man. samma teori. Liksom <laughs> du kan använda fonder och komplettera i liksom, din aktiehandel med att eh, använda liksom, långa cykler och övervikta och underviktiga mer på lite längre sikt med hjälp av mer sektorfonder. Liksom. Ja. Ja. ja, men det är bra. Det låter vettigt. Alla får bygga sin egen strategi. Det är ju någonstans... Mm. Eh, och ingen har har facit. Så. Men det känns lite som att ni båda ändå gillar det här mer aktiva. Du pratar ju lite om det, att ju mm. du har inte tålamodet för tre år. Nej. Eh, och eh, Ni hänger ju också mycket på sociala medier. Det känns ju idag som att ganska många är relativt aktiva i sitt sparande. Rätt många nya som har fått upp ögonen, mm. och sen en hel del som faktiskt vågar aktivt handla med aktier. Mm. Vad, vad är era tips om man nu vill bli mer aktiv? För Det finns ju några som lyckas och sen är det några som inte lyckas. Vad ska man liksom tänka på för att lyckas vara mer aktiv? Om man vill handla veckovis, dagsvis? Alltså det är väl en väldigt stor skillnad på att liksom vara en aktiv investerare och vara en daytrader. Ja. Daytrader det är väl typ egentligen bara liksom skärmtid, skärmtid, mm. skärmtid. Eh, det det är väl ingenting som slår. Du måste hitta What? din edge oh, Du måste hitta din edge och du måste ha väldigt mycket skärmtid för att bli en duktig daytrader. Det finns så otroligt många olika strategier för interna Gud du kan ja. sitta och handla på ett sätt som funkar jättebra för dig, men om jag sätter mig och handlar med det så bara, jag förstår jag inte det här. Jag, jag får inte det här att fungera. Men Vad, vad är det i skärmtiden då? För jag kan inte sitta och stirra på skärmsläckare. Du måste nästan prova dig fram och liksom ja, göra lite ja. misstag. Och alltså det blir typ mönsterigenkänning till slut. Mm. Att du, du ser så här: okej, okay, men den här aktien har gjort så här, så här många gånger. Eller Liksom, så här rör sig vissa aktier på Ja, lite såhär kolla orderboken och... Liksom, ja, exakt. Ja, men alltså, man är... måste liksom kolla lite på sådana saker, typ hur den handlas. och Grejen är att eller, ja. eh, allting förändras ju så himla mycket också. så att Saker som du ser som kan ha fungerat gång på gång, som helt plötsligt inte gör det ändå. Ja. Då måste du liksom kunna acceptera det och ändra din åsikt om vad som fungerar eller inte. För annars så eh, går det inte så bra. Och marknaden förändras så sjukt fort idag. Så att, är du inte, det är liksom adapt or die. Ja. Äh, ja, väldigt... Förutsättningarna förändras ju hela tiden. Jag menar du kanske kan, typ I Sverige när äh, hela large cap blev anonymiserat, du inte kan följa statistiken lika mycket, då är det svårare att se. En där. Typ med köpsnurra, ligga i något som du kan ta, ta efteråt. Så det, det gäller att hela tiden hitta, hitta den där lilla, ah, okay. lilla, lilla, lilla grejen som gör att du är 55% lönsam. Och sen, gärna, det här är ju en sån sak, men, man kan ha fel, men när du har rätt så ska du ha rätt väldigt mycket mer mm. än när du har fel. Ah, lite opitionalitet, Ja och den här, här små förlusten, men ja, sen någon stor. Som. Ja, och den här som man alltid tjatar om, Let your winners ride. Det är ju det. När du väl har rätt, då ska du ha rätt och du vet att här är rätt läge. Och bara liksom, mm. eh, de kommer ju upp och det är då, det, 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 är då det, liksom det skiljer sig, där man går in och bara kör. Liksom. Just det. Jag tolkar det lite som att man behöver ju man behöver lägga tid. De, de flesta som är framgångsrika de kommer redan innan börsen. försöker bygga sig någon mm. uppfattning om vad De ska göra idag. Ja. De, e precis, de som är mest framgångsrika är ju tidiga på bollen. Ja. Mm. Det är, ju, det är ju liksom en av deras edgar, att de kan vara tidiga på bollen. Liksom. Jag, jag tror att grejen, grejen just nu är också att vi, vi är ju ganska nära piken i villighet till att ta risk. Det tas ju extremt mycket risk eh, det, överallt. Ja. Så att, det blir ju att, om man inte får, man tittar ju i diverse forum på, eller på Facebook och, det skrivs där och allt så här. vad är nästa sak som kommer att gå 100% på en vecka? Så här, börsen har, den har liksom tappat lite vad det är för någonting. Mm. Det är ju ett kasino nu, liksom, där du har meme-stocks liksom, som är en grej som Bloomberg skriver om. så här. Medan du har en kryptovaluta som heter Dogecoin som är från en meme från typ 2010. Där han som skapar den, han bara ”jag gjorde den här på två timmar” men inte mer att den skulle vara vettig till någonting att mm. Den har liksom ett marknadsvärde som är... Liksom, så att allting är ju väldigt speciellt just nu. Mm. Mm. Men det blir ju så, det skapas ju av ett Ja, när det blir stort intresse och högt risktagande. Det, det är ju den, just den här liksom, viljan att våga ta risk. Att Många nya på börsen kanske vågar ta lite extra mycket risk. Ja, men men har, för det... Vad är det som händer sen? Liksom, Jag alltså, vi har, vi har ett ganska bra exempel som som hänt hyfsat nyligen. Det finns ett danskt biotechbolag som heter Orphosime som är med i uh, en, uh, den här Wall Street bets uh, uh, de, liksom, de hade en ganska viktig studie som inte gick igenom. Jag kommer inte ihåg det var exakt en studie. Men... Menar, bolaget ska handlas kanske i 1-2 ja, dollar jämfört med blir typ 10 danska. Mm. Jag menar, den var uppe och handlar i 100 dollar. Eh, och även efter det här resultatet så handlas den liksom i 50-60-70 danska bara för att folk bara köper det för att ja, men, den kommer ju gå upp, det är lugnt. <laughs> så att, ja... Och det, det, det här är ju ett ganska ovanligt fenomen. Det har vi, inte, vi har ju sett det tidigare, mm. att man mobiliserar sig och liksom får favoriter. Sådär. Men nu är det i så mycket större skala, mm. det är globalt. Ja. Uh, och det är enskilda bolag som får miljoner av individer att gå in och köpa. Då blir det ja. sådana här ja. mm. Antar att Rådet är väl att alltid försöka vara lite restriktiv med vad man följer. Ja. Det är ju bara så här, Sunt förnuft. Ja, alltså många köper saker nu för att det är ju så. Dyrt kan bli dyrare. Liksom. Det, blir ju mer... precis, det känns inte som att det liksom är genomtänkta investeringar. utan man köper Nej, liksom Det är bara för spekulation. Att, med spekulation. För att liksom folk säger typ, att ah, det här är bra att köpa. Man gör liksom ingen egen research. Man vet typ inte ens vad bolaget gör. Mm, Jag vet inte, ja, precis, Det är mycket såna grejer. Jag vet inte hur många egentligen som köpte typ exempelvis Orphosyme, om de ens vet att det är ett biotechbolag, eller om de... Alltså Nej, så här... jag, jag tror att det började väl... Den var väl den på listan som var mest blankat i USA. Så ja, precis. Det är, så. Det är ju liksom. det är ah. så de jobbar. för att Den är ju egentligen... den ordinarie listning är på Köpenhamnsbörsen. Ja. Sen så har de en ADR-listning i mm. eh, USA. Ja. Och det var Kvällen innan så handlade de den galet liksom i USA efter den studien. Köpenhamn hade stängt. Så morgonen efter så handlades ju Orfa galet också i Köpenhamn. Sen så blev det ett sånt spel att man kunde se hur den handlades i Danmark när börsen var öppen samtidigt i USA. Det är väl typ en eller två timmar de öppnar samtidigt. Mellan 15-30. till 17.00. Förmarknaden öppnar 10.00 i USA. Ja, precis. Då kan man ju se hur de handlas. Man kunde se att det var mycket arbitrage som ändå typ kunde göras. Alltså det är klart Absolut, det går att tjäna pengar på det här. Jag mm. gör det för att, då, men du får vara medveten om att lika fort som det går upp så går det ner. Du liksom. gå ner. Äh, och det gäller att inte du sitter med äh, hela innehavet när alla andra säljer av. Liksom. Så att, det är klart att om du liksom vill ta extremt mycket risk, det är klart att du kan tjäna pengar på det. Men den har ju ingen som helst koppling till verklighetens alltså värdering. på det, det, det låter ju det. någonstans som att det här, är ju bara, det här är ju mest spekulation. Och det är ju kanske det du vänder dig lite mot att det är mer kasinoaktigt. Mm. Ja, det, ja. Det, det blir liksom när, när, när... Det var någon som skrev på Twitter att vi borde sätta insättningsgränser. på Att man inte får sätta in pengar på Nordnet på samma sätt som bettingbolagen. Ja. Liksom. De har ju tappat liksom idén vad börsen är till för. Den skapades för att företag skulle kunna Sälja aktier för att få in pengar. Ja. Eh. Och, så, och investeraren skulle kunna ta en risk för att ja, på lång sikt exactly. förhoppningsvis få tillbaka det. Okay. Ja, nu är det. Jag sätter in 100 000 Så jag ska göra till 200 000 om en timma. Ja. Annars är det tråkigt. Ja. Mm. Ja, men för mig är ju lite investeringar är ju det här långsiktiga, att förstå bolag, att över en längre tid just då få en avkastning, eh, en ersättning för den här risken man har tagit. Mm. Sen är ju ändå börsen en andrahandsmarknad och man ska kunna byta och köpa och sälja sina aktier. Mm. Och, och där på kort sikt kan det ju då vara lite mer spekulation. Alltså att man köper någonting som är dyrt för det kan bli dyrare. Mm. Det är lite Jaja. sådär... Eh, Ja, Eller säljer för theory. att det kommer bli ja. billigare. Eller sälja för att Det kommer bli billigare. Och det är väl fine, tänker jag. Alltså det, jag har ingenting emot spekulation, bara man vet att det är det liksom, game I'm playing. Ja, mm. exakt. Men man får inte tro att det är att investera när man köper Gamestop bara för att någon <laughs> sa det på Reddit. Nej. Nej. Det är inte att investera. Jag menar, game, det är att spekulera. Gamestop är nog jätteglada. De tog in... Alltså... Ja, de kunde göra nyemission där uppe. Exakt. Och, och... De är ju superglada. Alltså, det de kan ju ja. säkert leda till att bolaget i slutändan blir säkert väldigt bra. Att, det fanns, att de kunde ta in ja. jättemycket pengar på väldigt lite utspädning. Men... Men, men det är någon som har... Eh, vid varje avslut så är det någon som har köpt och någon som har sålt. Exakt. Och Det är någon uppe på väldigt höga nivåer som tyvärr har köpt och kanske då i god tro av att det här skulle vara en bra investering. Ja. Ja. Då är det ju tyvärr bara så där. det är lärdomen att inte följa vad andra säger på Reddit. ja men, mm. Jag tror också en sak som har förändrat lite hur man ser på börsen är att pengarna har varit så billigt och i så stor tillgänglighet. Mm. Tillväxtbolagen har ju kunnat förvärva och bara gå rakt upp. Ja. Jag menar om du, har, du tittar på ett bolag som är ganska stort, Evo. Liksom. Den har ju rört sig, jag vet inte hur mycket, den rör sig från årsskiftet. Årsskiftet var typ 600 va? och sen toppade den på typ 1600. Ja, men något oh, sånt. Och jag ja. tänker också typ bara typ februari förra året. Då stod ja. den typ i 300. Mm. Och jag kommer ihåg att jag var så... jag var, alltså Riktkurs 800. Då kan jag överväga att sälja. <laughs> ja. Och Folk var så att den kommer aldrig nå 800. Man bara typ två månader senare så stod den liksom i 800. Det, blir liksom I, när, princip. det går fort. Jag kommer ihåg, ja, men... Det går väldigt fort. Ja, ett sånt... Ett bolag med det stora börsvärdet som ändå är ett bra bolag i grunden mm. kan gå på det sättet. Så jag menar, Det blir ju tråkigt att stoppa in de pengarna kanske till två och få 6% direktavkastning kanske fyra till på per per ja, ja, det, ja, ja, det blir som förväntningarna och Liksom, ja. Tanken är ju helt försvunnen, för att alla vill ju bara spekulera. Jag, jag läser mellan raderna här att du kanske vill skicka med att man ska så här, inte förvänta sig att det ska gå 100% varje vecka. Utan Nej, alltså, börsen har i genomsnitt gett typ 9% per år. Ja, och det vi, är ganska bra. Ja, alltså, vi Poundat över 10 års tid så får du ganska bra avkastning. Ja, alltså, med Corona och vad det innebar för liksom, ja. penningmängds... Tillg alltså, tillgång till pengar ja. har gjort att börsen... Alltså, Ja. Det går gått lite bananas. Ja. Men... Det inte jag... att jag säger att det ska till noll heller, men det är en väldigt <laughs> exceptionell situation här nu. Ja. Skönt. skönt. Och det, X4 000. Ja. Det, det är antingen, antingen noll eller unlimited. Ja, typ som, typ som allt ja. som jag är. Alltid är noll eller unlimited. Jag, jag tänker ändå säga vi, vi pratar lite om eh, att man rekommenderar och man skriver på forum. och sånt mm. där. Ni, Båda är ju ganska aktiva på Twitter, och det finns ju en hel del in, individer som vill dela sina aktieinnehav, dela sina mm. analyser dela, dela sina tips. Och Jag är själv lite sådär tvegad till det. Jag tycker att Det är fantastiskt kul att man diskuterar aktier. Och jag mm. tycker mig uppleva att Vi diskuterar aktier mer än någonsin. och det är ju mm. det jag älskar mest av det. Men jag är lite så där... Eh, Ibland jobbigt att se när det är så starka åsikter och det är inte alltid högt i tak. och Sen finns det en hel del anonyma konton som väldigt tydligt ut, liksom, trycker på sitt case. Mm. Och jag vet att det är många där på andra sidan som följer efter, utan att kanske alltid göra hela analysen. Det kan funka ett tag, men jag vet inte många som har blivit framgångsrika över en längre tid på att bara följa anonyma människor. Det finns inte många sådana framgångsrika investerare. Jag tänker så här, hur, hur tänker ni hur resonerar ni kring aktieanalyser och rekommendationer av privatpersoner? Alltså, det är ju inte tillåtet att ge. För det första så är det inte tillåtet att ge rekommendationer om du inte har tillstånd för det. Nej. Eh, och Det ska man ju komma ihåg. Alltså, så här, om man läser en rekommendation, kommer ihåg liksom att så här, den här personen har förmodligen inte ens ett tillstånd att ge det. Men, alltså, jag tycker, det jag gillar väldigt mycket med Twitter är ändå att man... Liksom, de jag följer i alla fall är otroligt duktiga på att liksom skriva välskrivna analyser. Och liksom, ja men, inte direkt såhär, bara köp det här bolaget, men det ser man också i flödet. Men, eh, de liksom vill mer bara dela med sig sina tankar och föra en diskussion om bolag och förstå typ, varför... Går, eller typ såhär, om de har gjort en analys och bara vad är det som inte matchar här? Alltså att man mer diskuterar och det tycker jag är jättebra. För att man lär sig av det och man blir en bättre investerare av just den biten. Men man blir inte en bättre investerare av att följa blankt på vad någon annan säger att man ska göra. Det var ju någon, det var en twitterprofil som gjorde så här löningscase typ. Mm. och skrev liksom ut ja, vad det ja. här caset Ska man köpa. Det var, ju, ja, det var ju fronten också. Det var ju andra som satt och handlade. På ja, exakt. Och det. Och det här är ju marknadsmanipulation. Det är, det här är ju individer som har åkt dit och fått böter. För. Men det var ju så... Äh, de, alltså, nu är det ju ingenting som är, har dömts eller är någon som har åtalats för någonting så man ska ju inte säga där. Men som jag förstår som har presenterats, Är att suttit ett konto Och äh, håsat innehav, eh, som då andra har sålt på flödet som kommer in ah, via det. när de håsar. vilket är, eh, ja, inte Nej. Nej, men det är Bra det, är kanske. Det, det är ju direkt marknadsmanipulation, ja. och det ja. är ju inte tillåtet. Eh, den här individen eller individerna återstår att se det, men det finns ju otaliga såna redan dömda fall. ja. Gud, ja. Eh, och Gud mm. Där tycker jag det är så otroligt trist att se att Någonstans, lärdomen av allt det där är ju att man behöver alltid tänka efter. Mm. Jag håller med dig. Man blir en bättre investerare av att diskutera aktierna. Mm. Precis, sen sen men Det måste alltid. verkligen vara högt i tak och man måste ja. känna sig bekväm med att ställa de dumma frågorna. Ja. Mm. För Det tror jag inte att... Det som jag kan uppleva med många av de här anonyma kontorna som typ påsar aktier ja. att de är inte så så här, de välkomnar inte de här dumma frågorna medan de som liksom genuint är intresserade av att liksom, ja, men diskutera och lära mig vad är det jag missar de är öppna, och de är liksom så här öppna för de här dumma frågorna och Det är där man lär sig, tycker jag. Ja. Alltså det, det är ju liksom hemskt att det händer med många. Det kan vara så att många som börjar åker på sin första smäll av liksom ja, blint rygga mm. Med kanske begränsad summa. Ja, det kan det vara bra men med sen man med sig det att okej, okay, jag kanske inte ska lita på vad som skrivs av någon anonym person någonstans. Ja. Mm. men det är som du sa, där, jag menar, på, det finns extremt många väldigt duktiga investerare på Twitter som har superbra track record och jag menar, dela saker som egentligen borde vara betald analys Alltså och liksom, 100% eh, Credit Suisse, men det man också ska tänka på är att eh, bara för att man har varit bra bakåt behöver inte, behöver inte innebära att man är jättebra framåt heller. Mm. Alla har inte alltid facit. Ja, just det. Eh, du, och, vänta, du menar att historisk avkastning inte är en garanti för framtida avkastning? Ja, i formell fall, men inte <laughs> i mitt fall. Men man ska också tänka så här. Jag menar, det finns ju många som är väldigt duktiga att delar väldigt bra saker. Liksom, men ja. man har ju alltid, när man delar saker så har man ju alltid en baktanke. Du har ju alltid ett eget intresse i det på något sätt. Exakt. Eh, och det är alltid viktigt att tänka på det. Det gäller ju även liksom, det gäller även analytiker. Liksom. Det är, mm. Du kan ju ha satt en placing åt någon. Det står, nu efter Mifid så står det ju oftast i typ analyser att ah, men vi har satt en placing åt det här. Så jada, jada, jada. Och det är samma sak med jag meine, analytiker, är också bara människor, de har inte då mm. Säger de såhär, ah, men det här ska ha riktkurs 500, så, kom, så går det någon studie som går åt äh, skogen liksom, så står den i 50 spänn. Analytiker har inte alltid rätt heller. Liksom. Nej, nej, Vi är alla människor. Ja, Ja, Fortsätt diskutera, men ha alltid liksom i bakhuvudet att folk har sina egna agendor. Ja. Mm. Fortsätt hålla igång diskussionen, men tänk efter själv. Och det här... ja, ja. Exakt. Och någonting som jag är väldigt, alltså, väldigt glad över med att den här diskussionen har blivit så het om det senaste året, typ, är ju att mina vänner, alltså mina så här, tjejkompisar, som har noll intresse av aktier jag hör ju av sig till mig och bara Hur öppnar jag ett konto? Liksom, hur börjar jag spara? Vad ska jag för kontotyp? Eh, vad ska jag köpa för någonting? Och jag tycker att det är jättekul. Ja. Ja. För de, och, och så var jag så här, bara, Okej, men varför gör jag är lite så här ifrågasättande. Bara, men Varför vill du göra det? Är det för att du ska typ Gamestop-aktier eller är det för att du långsiktigt tänker investera. och då har alla varit så här, nej men Det är för att jag vill säkra min ekonomi. Framgent, liksom. wow. och Det gör ju mig jätteglad också. Ja. Att så här, det är mitt, väldigt bra. Exakt, så här, mitt, mitt, det jag brinner för och lever för börjar liksom smitta av sig på min, till mina kompisar. som inte annars, De förstår typ inte ens vad jag jobbar med, men de stöttar mig ja. ändå. men De vet att så här, jag kan det här, så de frågar mig om liksom, tips. Ja, yeah. om vilken, ja, Alltså jag är ju partisk. Liksom. Det är klart att de ska bli Nordnet-kunder. Alltså må Månadssparande är ett väldigt bra sätt. För att du kan ju alltid avvara en liten del av din lön Exakt. varje månad. och Det är alltid bra att ha en buffert. Liksom. Ja, men precis. Jag, jag, jag själv har ju liksom ett vanligt sparkonto. för att Det jag har på börsen ska jag inte behöva alltså det behöva. är ju långsiktigt. Men behöver jag pengar snabbt, då måste jag ändå ha lite pengar att kunna röra mig med. Så Det är också någonting som är viktigt att tänka på. Mm. Men Det där gör mig otroligt glad att höra. Mm. Att det är, ja, men det är många som öppnar upp konton nu och kommer igång och startar Och startar. vågar vara, och faktiskt har ambitionen att vara långsiktiga. Och, och det är kanske lite extra roligt att det är unga kvinnor mm. som också gör det. För det är ändå ganska... Liksom, branschen är fortfarande relativt mansdominerad, lite som du själv sa. Att du mm. hade, man liksom inte vågade ens tro att det kunde vara möjligt att få bli aktiemäklare och för att du var kvinna. Mm. Men ja, men upplever du att det ändå är bättre nu? Upplever du ändå att, att fler kvinnor vågar ta för sig vågar öppna konton, vågar liksom kliva fram, det ja, är fortfarande mycket kvar att göra Det finns mycket kvar att göra, 100 procent ja. det gör det verkligen, och jag menar bara typ så här, när jag skaffade mitt konto jag har inte haft mitt konto jättelänge men då var det också många som var såhär, men du tjej alltså så anonyma Aha. konton liksom, jättemånga och och Som bara ty säger typ till dig att det här behöver du inte göra, eller vadå? Ja, men det var lite blandat ja. um, Liksom. Och det, alltså, det är inte jättekul, Nej. men alltså, det är lite sånt man får typ lära sig att ta tråkigt nog. Alltså, det är ju typ lite så. Och det var väl också lite så typ nu, eh, sen som jag gick ut. Ja, men, det är också mycket typ så här att man blir objektifierad typ, bara för att man är tjej inom en mansdominerad bransch. Alltså, det är lite så, och det är jättetråkigt. Men, och på vilket sätt? Jag tänker, det är ändå aktier vi pratar om. Mm. Men... Vad är det man har åsikter om? Man bara, sidor svår, är, eller? Ja, social media är social media. Liksom. Ah, okay. jag, ah, jag, hänger, jag, jag är inte så Twitter på nej, twi nej, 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 Instagram. Generellt på social media. Ja, men det är okay. verkligen ja. så. Och typ, bara, för att, bara för att man liksom hänger på Twitter. Jag skriver ju aldrig någonting um, om mina egna investeringar just nej. för att jag jobbar som mäklare och jag vill inte att det någonsin ska kunna tolkas liksom som rådgivning. utan Jag skriver liksom väldigt objektivt. Mm. Ja. ja. Ah, okay. men det är ju så vi ska vara. Ja, vi men precis, ändå är så är det liksom så här... Ah, men du är en kvinna. Alltså, det är mycket sånt. Fan, det är så att det fortfarande ska ah. behöva vara så. Ah. För det är, ändå, det, är, det är aktier som är det, är, det gemensamma intresset. Exakt, ja. Det bör inte spela någon det ska, roll. Det ska inte spela någon alltså, roll. Taget. Nej, jag menar, Du är extremt liksom, ambitiös och duktig och hjälper alla hela tiden. Vad fan spelar det för roll? Men Du är en förebild i alla fall, och det är bra att du oh vågar eh, stå emot och liksom ta Precis, Jag hoppas liksom att det bara inspirerar fler att ja. våga. Jag vet att ja. på så är det inte jättemånga tjejer, men det är Nej. ändå ett par styckna. Och Jag hoppas att fler liksom vågar ta plats. Ja. Och det är så när, någon, när någon agerar i alla fall öppet på ett sätt som inte är subskattat uppskattat så får de ju alla efter sig. egentligen liksom. Så, det, det, är, känns, det känns som att det finns en hel del i det community som ändå värnar för öppenheten och ja, ja, diskutera och, och ja. inkludera fler. Gud ja, ja absolut. 100%. procent. Ja. Men jag menar, Twitter är som alla sociala medier. Liksom. Du, ja. kan, du kan ju vara helt anonym sitter och sitta skriva vad du vill. Liksom. Så det finns ju alltid. Ja. Men de får roll. också ganska få följare och, och ja. nystartade sedan en vecka tillbaka. Så <laughs> är, sorteras det är, de ut ganska ja, alltså det är. Ja, men jag, så här, jag kan inte tala för Alicia eller så, veta hur det är, men... Det men, det, men det är bra att du står upp och inspirerar fler. Och jag upplever ändå som att det känns som att det kommer en del nya eh, kvinnliga profiler även på Twitter. Nu är jag ju mm. så dålig på sociala medier att jag hänger typ bara där. Men eh, det känns som att det kommer en del fler. Så det, ja, det är kul det och vi jag. välkomnar fler. Ja, och jag, tycker också, alltså jag upplever också att det är mer... Eh, ja, men det är ändå ganska mycket kvinnor jag pratar med till vardags. Ja. Eh, och det tycker jag också är kul. Och Dina kompisar som ännu inte har eller som inte naturligt liksom har aktieintresse som har börjat få upp det nu... Är, är, de, är, de, är de många? Och liksom, vad, vad kan man göra mer för att få ännu fler till att så där, våga ta steget? Vad ska man göra? Okej, vad, svår fråga. Du, du, äh, detsamma, man vill ju att fler ska få upp ja, för det. Ska... det Det är en sån enkel grej att månadsspara i lite, uh. ä, investmentbolag. Men jag ska svara generellt och inte mer alltså, för hur en men bara att bara liksom inse att inträdesbarriären är inte särskilt stor. Nej. Det är det många tror. Typ. Jag tror Att det är det som är är, som att många tror att det är så himla svårt och komplext. Och absolut, det är, det är ändå lite, det är lite svårare än att bara stoppa in pengar på ett sparkonto. Mm. Men om du typ månadssparar 2000 kronor i fonder. Ja. Alltså du behöver inte göra någonting förutom bara sätta upp det. Ja. Och sen så sköts det bara per automatik och du får avkastning på dina pengar. inte för Det är inga ränta på sparkonton idag, så du får ju liksom avkastning också för det du investerar eh, i de fonderna till exempel. Eh, ja. Ja, men jag, jag, jag och har man mer tid så ska man, tycker jag, köpa aktier. Ja, jag, jag tänker liksom bara, bara om man vill komma igång, att man inser att det är, det är inte så svårt. Och mer kanske bara öppna ett konto och prova på. vad händer jag mm. köper något Index från Sverige för 500 kronor och ser hur det fungerar. Ja, för att, jag menar, man kan ju också där liksom, jämställa det med betting och att man tror att det är liksom binära saker, att jag stoppar in 500, antingen så får jag noll eller så går det till månaden liksom. Men det är ju... Nej, det kommer liksom takta på med 7-8 procent. Ja. <laughs> de alltså ja. ja. senaste åren har det varit tre stycken 100 meters lopp, men det är ett liksom. Och jag menar liksom De där 7-8 procenten är betydligt mycket mer än du får på ett vanligt sparkonto där du får 0% procent. Mm. Liksom, så att 7-8 procent versus 0 är ju betydligt mycket bättre. Ja. Ja. och det, det är väl den liksom, förväntan man kanske ska ha. Sen är det mm. trevligt att nu börsen har gått bra i ett, ett och ett halvt års tid. Mm. Men den kommer inte alltid göra det. Mm. Men starta. Men nu, nu pratar vi om massa bra tips. Vilka är de sämsta tipsen ni har fått? Så kan vi sortera bort alla dem. Har Ni ja, någon ja. För ni, ni får ju ändå... När ni själva liksom skulle... När du, när du gick min utbildning... Oj! jag outa dig nu? Allting du sa på den utbildningen... Var det var liksom bara in där, ut där. Jag var så här nära från Kronofogden. Liksom. Ja men det var, det var så här bryta ner och sen bygga upp utbildning. Eh, ja men precis, precis, nej. Nej men har ni några sådana, har ni några sådana dåliga tips? och du funderar ska jag säga några. Ja jag måste fundera, jag har faktiskt. men ja, allting som, var, som man gjorde i början. Ja. Det var att du gick in på något forum, typ placera. Och bara, ja ah, den här aktien ska till månaden. Ja ah, okej, okay. ah, men då kör vi. Det är ju det, när du är ny och inte vet så mycket. Eh, och du inte liksom, vet hur du ska förhålla dig. Du läser ju det här, absolut. Sen så får du, det får kosta pengar för att man ska lära sig. Ja. Um, men alltså inga så här generella tips från någon, utan det är mer en period där man tog tips för någonting eh, som det egentligen inte är. Nej. Jag, menar, ja. Ja, men jag, jag själv kommer ihåg i början, ja, men då var man ju lite mer mottaglig vad andra tyckte och så hade man liksom, ja. ankrade man sig i att det skulle så mycket uppåt. Sen kommer jag också ihåg att jag i början så här, gillade att köpa många aktier. Ja. Att det var, kan man hitta något som kostar 10 öre? Ja. Oj, vad man kunde många aktier! Ja, nej, ja, ja. Men man insåg ju sen att ha, just det det finns ju typ en miljard aktier i det här bolaget. Så att ja. Antalet aktier, eh, liksom. Oh. Är, ja, jag, jag tänker också, så här, när det kommer till att lyssna på tips... jag tror att De tips som man kan ta emot är mer liksom, så här, så här du är du smart med ditt sparande. och Tänk på att göra det här. Och så här kanske det är billigare att handla här. eller Tänk på att du behöver göra så här. Eller, Typ som att ja, har det på ett ISK. Eh, ska du köpa aktier i USA som är utdelning? Då kanske du ska ha det på ett KF. Det är billigare här, det här. Sådana tips är bra tips. Men har typ, ja, du kollat på det här oljebolaget som eh, kanske blir värt en miljard, men det kan också vara värt noll? Kör. Bara huset också. Det är bara ös. Det är ett dåligt tips. Det är dåligt tips. Fast ah, okay. mm. det kan ju vara ett bra tips. <här> Nej, det är ett dåligt tips. Nej, men, okay, så här, liksom, rena investerings tips, Kanske man ska vara lite på. Ja. det var det vi pratade om tidigare. Mm. Men, men så här, öppna konto, ja, så här, sätt igång grejer. Mm. Det kommer du ganska långt på. Det, ja. det är bra att vara mottaglig för det. Jag, menar, jag, jag tycker fortfarande att så här, det bästa tipset om du vill spara och inte, du är inte så intresserad men du vill ändå liksom ha sparande. Månadsspara indexfonder. Välj kanske, ja. vet, om du vill vara extremt riskmedveten, stoppa i en global fond. Ja. Du har liksom Exponering mot hela världen. Du har ingen, så här, I Sverige... En indexfond i Sverige är det mest riskminimerade man kan investera i Sverige om man ser till aktier. För att, men då är det fortfarande då risken för att det är seken att vår valuta kan bli värd... Vi får gå till lika med en skottkärra med sedlar för att kunna köpa mjölk. sannolikheten liksom. för det är inte så stor, men... Ser du det i närtid? Alltså, jag köpte en skottkärra igår för säkerhets skull. Den är nere ner i min, min prepper-grej där med stormköket och ryggsäcken. Nej jag skojar. Nej, men, eh, bara för att jag, det kortfattat jag menar, det, är, det är klart att det finns risker i Sverige också. Det är ingenting som är säkert på börsen men titta på börsens historiska avkastning 100 år tillbaka så är det klart att det går upp och ner. Eh, det är därför man ska alltid köpa lite då och då. För någon gång kommer du köpa när det är dyrt längst upp och någon gång kommer du köpa när det är jättebilligt längst ner. Så. Bara på. Det här är ju liksom supervettigt. Tänk att du kunde hitta sån här grejer. Alltså jag, jag är helt amazed över att du... Liksom... Att ju jag vet någonting. Det här är ju jättebra. Det är sunt förnuft. Du, ja. jag tror att Jag De flesta lyssnarna har kanske hört det förut, ja. men det tål att repeteras. Ja. Mm. Och alltså de här sakerna generellt bara, När någonting är för bra för att vara sant, så är det för bra för att vara sant. Annars hade alla gjort det. Om de ja. säger att investeringen garanterar det okej, okay, men då hade det typ Warren Buffett... Bara, här, ta alla mina tusen miljarder dollar och investera och lösa det. Nej, för det fungerar inte. Nej, nej. Så uh, tålamod och bara ja, gör det som passar dig. steady. Mm. Ja, exakt. Har du fått något dåligt tips, Alicia? Någon gång? Alltså, jag tror faktiskt... Alltså, när det kommer till liksom, aktiehandel så tror jag typ inte det. Alltså, för att jag, jag, är inte, jag är inte så mottaglig av det. Alltså, jag är inte så mottaglig mm. av tips mm. överlag när det kommer till mina investeringar. Eh, alltså jag fick ju liksom mycket tips hur jag kunde börja spara eller typ öppna konto på Nordnet av dig. Ja. <laughs> och sen så <laughs> bra Väldigt bra tips. det gör jag tackar mycket ja. för. Eh, och sen, men liksom såna saker. Och sen så i skolan så liksom hade vi en aktietävling när jag gick i gymnasiet och då liksom lärde man ju sig att analysera bolagen. Eh, så att jag tror liksom inte riktigt att jag har fått något tack och lov. Jag har säkert fått det. Men jag har liksom bara så här... Jag kommer inte lyssna på dig för att jag hör att det här är dåligt. Bra, du har en bra uh, magkänsla. För uh, ja, men jag tror att jag har det. Sen, mm. sen får man ju komma ihåg att det är investeringar och det är pengar och man kommer att förlora lite ja. någon gång. Ja. Det kanske viktigaste är att ha med sig att liksom begränsa förlusten. Se inte till att investera nästa månads hyra eller matpengarna. Nej. Det här är också en sak man brukar säga, så här, investera i någonting som du förstår. Ja. Ja, dels det, och sen ja. så här, investera inte heller pengar du inte kan förlora. Det är, jag tror att du sa det. Jag vet inte om du har sagt det. Men jag har någon... det är många gånger. Mm. Precis, det, är typ det, alltså det är mitt mantra. Liksom, ska de här pengarna på börsen, då jag ska inte behöva dem någonsin. Och Det tycker jag liksom att alla måste typ nästan komma ihåg. att Har du pengarna där, de kan försvinna så här. Så, att så här, det är också, men, var redo. Men... Någon gång kommer du vilja använda dem. Och det är min ja. fråga. Vad är era sparmål? Eller varför är ni på börsen? Varför håller ni på med alltså, helt ärligt Nu kommer jag att låta jättetråkig, men jag pensionssparar. Nej Det är skitbra, <laughs> ju skitbra. Det är jättebra. Det är jag Axel, har du pension. pensionssparat? Ja, det är. Jag. Det är... Att du att <laughs> det? är väl lite mer tveksam än vad jag är. Jag är noga med pensionssparandet. Det kan ju fråga min chef. Nej, men har ni inte ja, någon då. sån där är så ekonomiskt fri” och kunna bli liksom, retire <håll> early? Alltså, jag älskar att jobba. Så jag kommer nog aldrig inte vilja jobba. Jag älskar att jobba. Jag är in, men, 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 som som för dig och mig. Jag kan inte tala för dig, men jag antar att det är samma sak. När man jobbar med någonting som man verkligen tycker är roligt, ja. så är det inte så... så Nej, man vill så, liksom inte bli ekonomiskt fri och bara chilla om dagen. Det ja, alltså, man vill, men man kommer ja. ju... Så här, jag känner mig själv... Jag, menar. jag hade blivit så uttråkad av det. Ja. Jag älskar verkligen... Alltså, jag blir så stimulerad på jobbet och jag älskar verkligen att jobba med det jag gör så att jag hade inte velat göra någonting annat. Alltså, jag, hade kunnat, jag, vill säga att jag hade kunnat vara ekonomiskt fri. Jag hade fortfarande velat gå till jobbet. Ja. Mm. Ja, men Det är bra. Det är en bra drivkraft. Ja. Ja. Nej, men tillbaka till det vi sa där om, om bara eh, att man ska först investera vad man, förstå vad man investerar i. Att du då behöver du också inte så här, eh, då förstår du lite. säg någon, köp det här bolaget. Ja, Okej, okay, men jag vet ungefär hur den här branschen fungerar, vad det är de gör. Är det här en vettig investering eller inte? Liksom, eh, det ger dig lite hjälp om du inte vill sitta och, och liksom gå ner på detaljerna. att Jag förstår vad det är de gör, jag förstår deras produkt. Som mm. Övergripande, att du inte bara Ja, men jag investerar i någon genmodifieringsgrej i USA, som jag inte har en aning om vad det är, men jag fick det tipset. Du har ingen insyn i, Nej. men är du forskare inom det området så kanske du har koll. Liksom. Eh, att, Tänker man måste ju ha en övertygelse om sina investeringar för att kunna bli långsiktig också. Ja. Eh, Än en gång, då varför man måste förstå sitt bolag? Exakt, och det är som Alice säger med att inte investera pengar som man behöver, i grund och botten så det är ju spekulation. Du stoppar ju pengar för att det, du spekulerar i att det bolaget som du stoppar in pengar i kommer prestera. Det är också varför det är bra att veta vad bolaget gör. För allting går ju att svänga på börsen. Du kan ju ligga minus 20% i investering för att det är normala rörelser kanske, vissa aktier eh, under, under ett år. Men då är det viktigt att säga, okej, okay, men jag tror på det här. Det är helt okej okay att inte bli rädd. Ja, men, och säljer man och sen så hade du väntat ett halvår så har du kanske varit på plus 20%. Ah, just det. Mm. det är också det som gör grejen, att om du inte vet vad du investerar i så kommer du vara mer rädd och mer försiktig när det går åt fel håll, vilket kan leda till att du säljer av aktierna på helt fel ställe för att du vet inte varför den går ner. Den är också bra att veta så att man inte bara kastar ut pengar till höger och vänster. Ja. Äh, det är, ja. Verkligen, och det här handlar ju om att Äh, Lite som liksom jag säger, övertygelsen. Äh, man måste inte vara experten men man måste i alla fall kunna ha förståelse. Mm. och sen äh, för, för Det är just i de här knivigaste situationerna, det är då man, alla de här hjärnspökena börjar dyka upp. Ja. Äh, man är rädd för att förlora pengar, eller oh, jag ska bara ta ikapp det innan jag säljer av. Eller den stod i det här för en vecka sedan, den kanske studsade tillbaka. Det är Allt tydligt. sånt är irrationellt beteende, ja. utan det, man får ju hela tiden tänka på bolaget. Ja. Och de utvecklats väl eller dåligt. Agera därefter. Det är väl lite som du sa förut, med alltså det kanske är ännu mer viktigt när man är handlar men i man management. Ja. Men att Tappar du 50% av den pengar så behöver du ha 100% tillbaka för att komma upp. Liksom. Så att yep. Det är lite där. Tappar du 90% så måste du ha 990% eller sån där för att komma ja. tillbaka. Mm. Så att, det är exponentiellt jobbigare ju mer man förlorar. Så ja. det är därför Cut your losses. Alltså, ja, men typ, lite, ta, Våga ta förluster också. Våga mm. ta dem tidigt. Det är ja. också ett bra tips. Våga förlora pengar. Det är liksom mitt bästa tips ja, nånsin. Ju, ja, ju, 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 alltså, ju mer spekulativ din investering är desto mer på tårna behöver det vara när det går emot dig. Mm. men säga om H&M går ner 10 procent. Ja, ja. Sannolikt att de säljer kläder fortfarande om 20 år är väl ganska så stort. Liksom, förhoppningsvis. Ja, jag menar, ja. ja, det är klart. att Den, den såg i 320 eller någonting för några år sedan när man är nere och vände under 100. Ja, den går upp och ner, men... Eh, ja. kom... Investeringar vid tid kommer ju alltid vara mer lönsamt. Det kommer det vara. Jag bara snabbt kom ihåg ett avsnitt av Sparpodden där jag och Joakim Bornold... Mm. För mm. länge, länge, länge sen. Han bara blev såhär... Alex, nu ska jag berätta en grej för dig. <laughs> Vinnare på börsen. Skitkul när man är bra affärer, men jag älskar när jag förlorar pengar. <laughs> <laughs> Ja, det är också en strategi. <laughs> Ekonomisk sadist, liksom. Ja. Ja. Eh, nej, men jag, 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 sen förklarade han att liksom, det handlar ju om att då blir man, så, man blir på tårna. Man, ja, liksom man blir på tåna och sen så grejen är också då att man blir lite mer alltså, så här hungrig. Man, alltså ja. man, man sitter lite mer beredd när man har förlorat lite pengar. versus när det bara går bra hela tiden. För Då sitter man stilla i båten och bara tar det lugnt. Typ. Men Har du gjort en förlustaffär, då är ju du liksom hungrig och bara... men nu ska jag liksom... Nu ska jag vara mer beredd och liksom mer på tårna. Och då blir man, vissa kanske blir bättre liksom investerare på det. Ja. Mm. Man, man, blir, man blir lite mer skärpt. Mm. Ja. Det, sägs, det sägs att det gör mer ont att förlora pengar än vad det är gött att tjäna dem. I 100%. Men Det är en beteendeekonomisk teori som heter Ja men Det är Kahneman och Tversky. Och ja, men precis, Nobelpris det är ju psykologiskt. Det, det är ja. ju så. Uh, men, uh. Uh, det finns mycket att snacka om. det. Ja. Tänk, avslutningsvis, det är lite kul att köra så här fem snabba. Mm. Uh, så får vi se. Uh, får lyssna och lära känna er lite bättre. Mm. Och första är, är ni sparsamma eller spenderare? Alicia? Är det fel att säga att man är en spenderare? Nej, är det vore fel att ljuga i Sparpodden. Det ja, det nej men absolut. Jag sparar, men jag är en spenderare. Okay. Axel? Uh, men så här, för mig, jag, jag ser till att... Jobba mycket med mitt kapital som jag har, men så här, livet är väldigt kort. Så här, blir jag... Det är liksom när jag är... Att när jag är 45 och buss kör på mig, det spelar ingen roll om jag har sparat hela livet ett knäckebröd varje helg. Det behöver inte gå till en excess heller. Men du ska inte, man behöver inte hela tiden... Men liksom, so, och Kardumman, du är alltså en spenderare. Ja. Yeah, okay. Jag ville bara <laughs> rättfärdiga det. Han, han behöver rättfärdiga sitt behov. Jag är spenderare, men... Vi båda sparar, men vi båda känner att livet är för kort för att bara spara. Man kan vara ekonomisk, men inte snål. Exakt, och Det är ju egentligen den bästa kombon. Mm. Mm. Sen finns det sådana som Günther som lever för att spara. Mm. Alltså, så. Och, och jag är inte... Jag är inte heller där. Nej, och Det tycker jag är jättebra. att det finns såna personer. Men jag är inte Nej, <laughs> Nej, en in, in, in Han, som han gillar det. att göra det. Så att, mm. det, är, det, är, det är kul. Spenderar ja, nice. eh, ja. Spenderare båda två. Favoritaktie? Har ni någon sån? Oh, så det här tycker jag är jättesvårt. Axel? Så, grejen är att jag är typ så, så halvmedellång, kortsiktig, som jag är. Så tycker vi förändras lite hela tiden. Så att Jag tycker det är svårt. Um, mm. Jag vet inte. Ni har inte fäst i vid ett bolag? Eller alltså, den aktien jag förmodligen har ägt, ägt längst, det är nog Evolution Gaming. Eller Evolution mm. som de heter nu. Ja. Så de är jag väldigt liksom, fäst vid. Men samtidigt så har jag ägt dem så pass länge så att jag har gjort väldigt mycket avkastning. Så att nu börjar jag bli väldigt redo att liksom släppa den bollen. Men äh, inte riktigt den? Utan... Äh, jag har successivt börjat släppa okay. den. Ja. Jag vill säga att Nordnet-aktien är min Ja men snyggt. Det är helt okej. Okay. <laughs> oh, Vad är favoritbörsbegrepp eller ord? För det är ju så här, Den här marknaden har <laughs> så många knasiga ord. Finns det någonting som ni hör väldigt ofta? Eller någonting som ni bara tycker är... alltså jag, jag, jag ska ju ta en det första som jag, som jag kommer att tänka på nu som jag tycker är mer åt det roliga hållet. Ja. Som När Alla de här De går ju rakt upp och sen rakt ner. Brukar alltid vara de här de de skakar trädet för att sålla ut de svaga händerna och så vidare. Men den kommer fortsätta gå. De där begreppen älskar jag. Nu är det ingen så här ah. börsbegrepp i sig. Aforismer liksom. liksom. Ja, men det, är, det, är, ah, okay. det är så himla härligt. De där... Ja, och typ, ja men nu, nu tankar de så här och ja. De blankar för att komma in billigare och såna här saker. Det där tycker jag det är roligt. Alltså, det är intressant att se hur folk liksom, argumenterar för vad, vad som händer på börsen. Börs. Det där är ju liksom, man kan se det i en meme. Mm, exakt. Ja, det kan man också se mig som. också <här> Det väl nästan det jag tänkte. Lite, det så här, du ser saker i mimer kanske. <här> ja, det är exakt det du gör, faktiskt. Du Nej, alltså, ser livet i memes ja. enbart. Nej, men alltså, jag tycker att det som är det absolut roligaste med börsen är ju psykologin av det. Ja. Och hur människor agerar på vissa sättet och varför mm. aktier handlar Det är väldigt det. mycket psykologi. Ja. ja det är. Men, Alicia, finns det begrepp som du får höra ofta i vardagen som du aldrig hade en aning om vad det var innan du började som mäklare? ja <laughs> Nej, alltså, <laughs> makulera, spread, um, arbitrage, allt sånt där. Får ja, du väl men typ arbitrage var nog ett sånt begrepp som jag kanske inte hade stenkoll på innan. Ja. Hade hört, liksom, men hade inte jättestenkoll. Liksom, liksom, blankning hade jag koll på. Jag har kompisar som eh, jobbar som daytraders, liksom, så det, där visste man. arbitrage är ju för övrigt ett, när, när folk säger kortage Kort. Ah, det är också. <laughs> det är ja, men precis. Nej, men kortage har man ju ändå eller, ja. Ja, alla har väl inte det, men jag hade ja. koll på courtage. Men arbitrage var en sån grej. För det är ju inte liksom, ju marknaden ska ju inte tillåta arbitrage. Så Därför är det ju inte någonting som man kanske pratar om lika mycket nu som man gjorde förr när man kunde göra arbitrage. Så arbitrage är nog kanske ja. det. Det finns många olika begrepp. Och sådär. Gud, mm. ja, har ni någon hemlig, superhemlig talang? <laughs> ni var... Jag, jag, fick, ju, jag vi fick ju de här frågorna inland och jag fick ju direkt lite stress för att jag var så här, jag är talanglös. Totalt talanglös. Men någonting. Jag har ju då kontaktat mina vänner, min familj och liksom så här, typ en gammal lärare. Bara, har jag några, några talanger? <laughs> de bara, och det är väldigt fånigt att det ens kom igenom. Ah, men jag ska tala om för er att det är en person. <laughs> Av de här typ tio, som bara... Det här kan nog ses som en talang. Och Det, det är ingen jättetalang egentligen, men jag har väldigt bra minne. Det är jättebra. Alltså jag har väldigt, väldigt bra minne. Jag kommer ihåg saker som folk har sagt någon gång. Jag, liksom, jag kommer ihåg saker från när jag var typ två år gammal. Alltså jag har jag... satt med morför fram till ja, men jag, var precis. Sex. Alltså jag kommer liksom ihåg när jag ja men precis när jag satt med min morfar från när jag var typ två år gammal tills jag var sex år gammal ja. i detalj. Jag kommer liksom ihåg vilka obligationer vi kollade på, vilka aktier vi kollade på. Uh, så att jag har ett extremt extremt bra minne. Det är nog min. Ja, se där. Hemliga talanger, någon liten talang. Det får okay. jag kommer att tänka på att jag är extremt bra på att inte ha tålamod. Men, uh... <laughs> Med det så blir man ju extremt envis. Och När du ska göra någonting så gör det tills det är klart. Ja. Så Det blir ju en superkraft, men samtidigt kanske det omvända för att man kan trötta ut sig själv en del. Men man gör ju saker tills liksom envisheten bara ja. triumferar så att man bara kör. Så att det är väl en... Det är en bra... Kan man kanalisera det rätt, bara, tänker jag. så är det bra. Ja, ja. Men precis. Jag är väldigt bra på att veta när mikron är klar. Utan att... Jag brukar alltid gå till mikron precis när den är klar. Nu har den stått där elva minuter så nu, nu är det dags. Min talang är ju då att jag vaknar alltid typ fem minuter innan larmet. Mm. Det spelar ingen roll om du, Det jag... måste ju typ ändå vara lite mardröm att göra det, eller? Nej, för mig är det perfekt. Då slipper jag vakna av larmet. Mm. Och det spelar ingen roll om jag ändrar det. Om jag sätter det på sju, då vaknar jag 5 i sju. Sätter ja, det, det på är... halv sju, då vaknar jag Fem i man kan använda typ jag tror det är sleepcycle som har det ja sleepcycle har det som så att du, du kan ha vara... en range på mm. när du vill vakna Aha. och sen så väcker den dig när du är så i så, ja, så lättasöm lätta ja. så att du inte blir så att du egentlig. inte blir det här för att oh. jag är en sån som snosar i en timme i mean, jag, är, jag, jag ställer ju gärna larmet en timme innan Så att jag ska kunna snosa När jag vaknar då, bara, då kliver jag upp jag har, inga problem. jag har så svårt att kliva upp i sängen så För mig, jag, så jag behöver ingen sleep cycle upp. Jag behöver typ inte ens en Jag behöver bara övertyga mitt huvud om att jag har satt larmet <laughs> Så kommer jag ändå vakna Innan du går och lägger dig så är du bara Okej okay, nu ska vi se <laughs> Det är sju, det är sju, det är sju Jag kan tänka mig att du såg så går och lägger dig i sängen så bara, somna på en sekund, verkligen. Ibland, ibland. Men inte alltid. Men, men just kliva upp är inga problem. Så ja, det, det jag jag så hoppas att all det kommer <laughs> med åldern. Förlåt, nu kallar jag dig gammal. <laughs> oh, ah, <laughs> ah, ah, <laughs> Vad är det här för åldersshaming? Han är yngre än jag. Ska vi inte ens gå in på <laughs> nee. grå ålder? Nee, Nej, <laughs> det ska vi inte. Nej, men typ talanger. Gräver man tillräckligt djupt så kan man hitta en liten talang. Min syster som sa det. Hon får en shoutout. Vilken fantastisk syster. du Hoppas att hon sparar i aktier hos Nordnet. Då har du en hemläxa. hemläxa. Avslutande frågan. Trading eller investera? Alltså jag har lite tradat så att jag kan inte säga det. Investera säger jag. Ja. Men jag hade velat testa. på trading. Det är inte för sent än. Men investera ska man ju alltid göra. för ja, men precis. Kan man ja, men ja, Investera kommer jag alltid alltid göra, men trading kan jag inte svara på. för att jag har aldrig gjort det. Men jag skulle kunna tänka mig det. Ja, nice. gång, Just nu och de senaste tio åren. Helt klart trading. Alltså. För att Det är sån otrolig volatilitet. Mm. Ja. Inte så konstigt. Det, det här med tålamodet. Han <laughs> ja, det det. jobbar liksom också med tradingkunder. Mm. Ja. Det blir fair, faktiskt. Det klär. roligaste hade varit om han ja. Men investeringen är bra på det sättet att så här, du inte säljer bort dig för tidigt. Om du hittar ett bra bolag och en bra aktie, att du verkligen behåller den över tid. För att, ja. Kan man säga då att jag har investerat? det det kan, man ja, göra. det kan man ju göra. Absolut. Ja. Det är mer bara mindset, vad man själv ja. tycker. Sen ja. är det ju eh, de aktier det handlar Men om. trading är ju något helt annat, det är, liksom, det är ju bara ren spekulation egentligen. Men ja, det, det är ju väldigt roligt. Och extremt svårt. Något som har varit väldigt roligt också, mm. har varit att podda tillsammans med er. Ja. Eh, <laughs> Försöker knyta ihop den här säcken. Eh, ja, ja. Lycka till! <laughs> eh, det, vi har pratat om allt och ingenting, ja. eh, men det är ja. så det ska vara när man poddar. Vill man följa er så är ju ni aktiva på Twitter. Mm. Equity and Alicia, Alicia. och Nordnet Axel. Yes. Det är ju era Twitterhandles. Exactly. Vill man följa mig så Alexander Gust. Men det är, <laughs> ni är, mer intresserade, ni är intressanta. <laughs> inne och likar en post i månaden. Så här typ. man bara, oj. Ah, det, det är väldigt ah, hedrande när Alex ändå ah. inne och det man har skrivit. Ah. Det är precis vad jag vill att alltså, det ska vara. Yes! I, I choose you. Ah, det känns verkligen så. Tillbaka om en månad det det kändes så exklusivt när du började följa mig på Twitter. Det var liksom the biggest day of my life. <laughs> alltså, det här är ju det bästa poddavslutningen någonsin. <laughs> Fantastiskt. Jag kommer alltid få komma tillbaka till sparkonton. Du är väldigt välkommen väl tillbaka. <laughs> uh, jag hoppas att ni får en fantastisk sommar och att, att ni får lite börssemester. Ja, man kanske ja. kan ringa till nästa och fråga om man kan handelsstoppa allting två veckor så man kan få vara ledig. Tror inte de kommer med på det kanske. Kanske inte. Du får försöka. Okay. Bara stäng Sjöka av inte Bjuda ut Lauri på lunch så sen är det Stäng av internet. Mm. Ja. Än en gång, stort tack för att ni var med här i Sparpodden. Ja men tack för att vi kom komma.